Tog tag på fick. Hon hade ju en lapp i fickan. Hade hon? Kom igen Axel. Ja, det är kört. Han kommer inte få någon biljett. Han är körd. Hon kommer ta alla pengar. Hon tryckte nej. Vad gör hon? Kolla nu. Knappa bort. Eller gå och prata med någon. Öser. Alltså se till henne att ge henne biljett. Guld. Give me the fucking ticket. Give me the fucking money. Hon tog pengarna, hon tog inte biljett. Hon tog pengar, hon tog en euro. Hon tryckte ju bort så att han bara fick en biljett. Ja. Fick du tillbaka? Axel, åkte du dit på det eller? Axel, åkte du dit på det eller? Vad sa du? Din turistjävel. Nej men vad fan. Runt om tycker de blir filmade, jag tar med. Vad fick du? Nej, men Vad mycket tog hon? Hon bara tryckte så här, sen tog hon min euro. Visst, det är inte mycket men vad fan.